Tja, här är jag på Örenäs slott i Skåne på väg till kyrkan för att se Johan få sin Pernilla. Bröllop, fint. Igår var det roadtrip hela dagen med Kristoffer och Folke. Åt otroligt god mat och drack vin och sådär. Jag är inte förare ändå. Men nu är det kyrkan som väntar och en bröllopsfest. Blir nog riktigt trevligt, hoppas jag. Så nu ska jag lägga sista handen på mitt smink och sådär. Puss på.